Det gick jag och gick på. Ah, det är vi. Jag känner igen mig. Detta var ju Homlet. Hom. Vad man gjorde nu då för att röra sig. Vad var det som hände förra gången? En snabb recap. Vem har lust att göra det? Ja. Vi fick inte bo här. Nej, det är värdshuset. Där får vi inte bo. Det var någon som var lite våldsam. Här var värdshuset, ja. Vi får se om ping funkar för mig när jag försöker sända det till min... Ja, det funkar sådär lagom bra. Pingar du nu, eller? Nej, jag pingade... Jag försökte få hänga med på mina inspelning. Ah. Yes. Och det fick ni inte bo för att er halvåk bestämde sig för att klå upp lokalbefolkningen. Ja. Vakt chefens pojk. Ja. Ja, precis. Ett fyllo. Förvisso. Förvisso, ja. Jag tog hans kniv också. Ja, just det. Är du då statsvakt? Alltså, du har statsvaktspojkens kniv? Ja. Gött. Så vi fick inte bo där, så nu ska vi bo här, tror jag det var, va? Nu ska ni bo. Tältläger vid 32. Ja, ja. Ja. Vi var på väg dit bort. Ja. 32. Mm. Här, pingelping. Kartan går i sidled, så då. Ja. Vad fint. Så, nu har vi fått upp en karaktär. Jag ska egentligen kunna pinga en karta och sen tvinga att flytta kartan dit. Men det funkar ibland, kan jag säga. Men du gjorde det förra gången, tror jag. För det hoppade till min karta någon gång. Mm. Ja, men om jag gör det nu så funkar det lokalt för mig. Men det funkar inte för alla andra, tror jag. Så man får bläddra, helt enkelt. Jag har dåliga nyheter här. Jag ser alltså inte ens kartan. Aj då. Så det är definitivt beroende på att jag har en surfplatta och kör det här skiten på. Jag är faktiskt lite osäker på vilka plugin som behövs. Tydligen finns inte det på surfplattan i alla fall. Nej, det är ju uppenbart i alla fall. Ja. Jag ska googla lite här. Men, kanske Adobe. Det är inte säkert det finns. Annars får ju någon annan flytta runt mig, så att säga. Så, no. Låt som en bra plan. Du kanske har inte slåss med lokalbefolkningen. Nej, på någonstans att bo. Jag kan spela en blind karaktär. Jag kan spela en blind karaktär. Hörrni, flytta mig så jag kan slå hand där borta. Det är inte många överraskningsattacker på den karaktären. Nej. Okej, okay. Så där fick ni bo för att där var det då ett tältläger. Här bodde då ett tiotal familjer som jobbar på den här byggplatsen som ligger söder om den här tältlägret. Ja. Alltså den här borgen på 30. Mm. Det är någon som fyller år, hör jag. Någon som fyller år i tältlägret. Här är min tv. Okay. Som fyller år. Ja. Tycker du inte det är lite överdrivet att fira det? Med en sång. Det är den starka mannen i Skåne, va? Eller? Nej, kanske inte det. Oj. Vad tog min karaktär vägen då? Ja, den ser du aldrig. Jag har just lyckats få upp rollformuläret på en annan flik här, så jag vet hur många HP jag har. Det är bra. Ja. Nu tittar vi på tältlägret i alla fall. Så som det ser ut. Väldigt vad den tog lång tid på sig att flytta runt alla tält åt alla möjliga håll innan det blev redigt.
Alltså, okej. Okay. Ja. Vilket är det största som vi får bo i? Ja, ni har ju inget tält. Nej. Jo, snart. Än. Skicka fram Harald. Moment. Nej, det är sant. Jag hade inget tält. Så hur löser ni detta då? Ja. Har ni något tält? Jag kollar ju tätt det bland träden här så jag kan lägga mig under träd. På min alltså, ni har ju sovit ute i naturen hela vägen hit. Så att det är inte så att ni känner att vi måste ha tält just bara för en natt. Utan vi skulle kunna sova under bar himmel och det är en fin sommardag. Så att, Ja, vi ska inte bråka med dem i tälten. För att... Frågan är om det kommer att bli en fin sommarnatt. Jag går bort och går bort till någon sån här lägeeld där borta där, om det är någon folk. Mm. Mr. Daniel måste bara ha en fråga. Ja. Det var inte det tycks... Slåret var inte bra att köra det här i, va? Webbläsarmässigt. Nej. De rekommenderar Firefox eller Google. Okay. Jag kör i Explorer och funkar alldeles utmärkt. Ja. Det kan ju vara att det är Safari på den här. Jag ska, ja, men jag försvinner från själva Roll20 en stund nu. Så du har iPhone-skit? Japp. Yep. Det är konstigt att fungera. Boo! men alltså... vädermässigt, hur skulle du kunna vara... Slå en... Jag stolpar helt för enkelt fram hit. Vad? Då, till den här. Där? Ja. En eld. Är det några lagade mat eller någonting? Hur mycket var klockan? Var det kväll? Det var det, va? Ja, nu är det ju eftermiddag här egentligen. Ah. Eftermiddag, ja. Och det sitter en familj, ja. Ja, det gjorde det helt plötsligt. Jag ska ta och kopiera in era karaktärer. Så får vi hoppas att de hänger med i att ni får styra dem också. Ja, det vore ännu trevligare. Visst vore det. Mm-hmm. Det är ju i alla fall onsdag. Ja, jag kunde. Och stolpa upp dit. Mm. Det är han gubben där. Gubben! Ja. Gubben var på gång. Självklart. Och ni andra står och trycker där lite längre. Nej, vad tusan. Jag stolpar väl med dig lite. För att se så att du inte gör bort dig totalt. En gnom och en hapling stolpar fram helt enkelt. Okej. Okay. Ska vi se här. Så säger vi ja, må, liv. Nej. Kanske inte direkt. Det är en man och en kvinna. Någonstans 30-40 års åldern kanske. Med lite äldre barn som sitter här. De håller på att laga mat. Ni har ju sett att en hel del är fortfarande och jobbar uppe på bygget. Så de är. Mm. Så det här är nog de första som har kommit tillbaka för kvällen eller för eftermiddagen då. Jaha, kan vi hjälpa till med? Ja, ursäkta mig, god herrn, säger jag då naturligtvis. Nu är det så här, jag och mina kompanjer undrar naturligtvis om vi kunde få slå läge här och se här i närheten. Ja. Om det går alldeles utmärkt. Ja, det är inga som helst problem. Det är det inte det? Nej, nej. Det finns gott om plats. Oh, så bra. Mycket trevligt. Då kommer ju den andra frågan. Hur har vädret varit nu den senaste tiden? Nej, det har ju varit väldigt bra den senaste veckan här nu, de senaste 10 dagarna faktiskt. Det har varit utmärkt väder.
Ja, vad bra, för det ser inte ut att kunna bli regn. Nej, för att vi har nämligen inget tält så då. Har ni inget tält? Nej, vi har inte det tyvärr. Så vi tänkte att vi skulle, ja, kunde ju sova där. Borta vid träden där borta någonstans i så fall. Ja, här borta någonstans kanske skulle väl lämpa sig. Ja. Baum och går igen, kryper genast under trädet. Jag är trädkramar. Ja. Och sen förhör jag mig, så jag naturligtvis när jag ändå är där, så är det inget så här möjligt om det finns något så här tält över någonstans. Ja, slå luckroll eller på sig. Luckroll. Ja, det ja. Gör det. Vi får se. Vänta lite, ska vi se. Jag ger det en chans som är ungefär så. Nej, tyvärr, det gör det inte. Jag är hemskt ledsen. Vi har nog inga andra övriga tält. Men du skulle ju för sig kunna gå bort och vad heter det? Prata med dem i handelsstationen. Va? Ja. Vilken siffra har de? Vilken siffra har de? Låt dem oss se. De har nummer 13. Ja. Så de har. De kanske kan ha tält. Ja, precis. Jag har hört att de är ganska så dyra. Jaså du? Mm. Ja, jag får ta med hal. Ja, nej, men man kan ju gå och prata med dem i alla fall. Ja. Man kan ju sova i natt och om det inte är några problem. Man vet ju inte hur det vädret kommer att bli sen. Nej, men det ser väl ganska så bra ut, säger han. Jag tror faktiskt att det här verkar kunna hålla i sig. Mm. Mycket trevligt. Du kan ju slå en knowledge plus mind bonus. Nu ska vi se här vad jag har i det då. Jag har väl ungefär ingenting. Ingenting. Nej. Det är perfekt. Då ska vi se så då. Men jag slår en T20 i alla fall. Ja. Nej! Ja! Du är rätt säker på att det kan bli regn framåt kvällen här. Trots att himlen är alldeles klar. Vänta lite bara, gubba och gummo. Mm. Nu ser jag ju kartan och de här grejerna, men jag har inte riktigt tänkt med på vad vi gör. Jag ser bara massa tält. Jag kan ju förklara här då. Gorm och Topsy är framme och pratar med gubben. Här. Ja. Du står och hänger. Vänta. Webbläsaren kraschade. Nu får jag vänta på vänta in den här Roll 20-reklamen. Ja, ja. 4, 3, 2, 1, 0. Nu han ser jag. Han presenterar sig för övrigt som Joffrey. Joffrey. Oh, hej. Ja, han stavar inte likadant. Det var bra. Mm. Jeffrey. Ja. Och hans maka här. Se om jag kan... Ulla. Nej, alltså, Berit Baskin. Topsy och Gorm står på en rätt. Jag får en del som bedörs bakom här så att man får flytta ut den där. Mm. Var det frun alltså? Ja, det är frun, ja. Jaha, jag trodde den där rödtotten var frun. Nej, det är en pojke på 10 år eller någonting i den stilen. Ja. Som heter Hildo. Hildur? Ja, det är efter mammas favoritleksak, Dildo. Nej. Tänkte jag säga, det var tur det var ett H i början. Och Jelia tror jag hon heter där, va? Den flickan.
Jonas, han har redan fixat med lägerplatsen här under trädet. Mm. Ja, jag har väl bundit Conny vid något träd där så länge. Mm. Jaha, nej men... Ja. Jag går och fixar, eller? Jag gör ju det. Jag sätter mig helt sonika ner jämte dem här. Och inleder en konversation med honom. Och förhör mig lite vad han arbetar med på Borgen. Vad som händer här lite runt omkring. Och lite sådana här allmännyttiga grejer. Okej. Ja, så jag sitter och för en konversation med honom här nu. Mm. En stund. Så kan du fundera ut på vad jag får fram sen. Men det ja. Så kan de andra se vad de gör. Ja. Du pratar lite med honom en stund. De håller ju på, de är ungefär 10 familjer här som har kommit ifrån Verbobonk från början. Vilket bra namn det är. Och de jobbar här ett tag och sen så blir de avlösta. Så de är här typ tjänar pengar och sen så jobbar hårt och sen så återvänder de till där de kommer ifrån. Och han jobbar som snickare. Hans fru jobbar också där. Och alla i lägret mer eller mindre jobbar. Så jobbar man lite sådär i skift och så. För man har barnen med sig så man behöver kunna sköta om dem. De barn som är gamla nog gör lättare arbete uppe på bygget då. Och man... Man har ju kommit ganska så långt på bygget. Han känner inte till så där väldigt mycket egentligen om byn. Han vet ju att det finns ett byråd och han känner till handelsposten där. Men den är ju ganska så, handelsstationen, men han tycker att det är ganska så dyra priser där. Han känner också till att man har ju två huvudsakliga religioner här i Homlet. En är väldigt mycket brus jag fick här nu, känner jag. Hör ni det också? Lite. Ja. Lite brus eller man inte får. Ja, nej. Och det ena är ju då Sankt Cuthbert. Och då har man ju då prästerna som håller till uppe i templet. Eller kyrkan som ligger uppe på kullen. Och sen så har man ju då den lokala tron och den som är så att säga ursprungstron i området. Och det är ju då vad man kallar Old Faith. Och man har en druid i stan som heter Jaru. Och hans så att säga vice druid kan man väl säga egentligen är då smeden som helt enkelt bara kallas broder smed, brother smite. Sen så har man ju då de lokala ska man säga ledarna som inte har varit så där fruktansvärt länge i området. De håller till i borgen och det är de som har bestämt att de ska bygga den här nya befästningen. Ska jag bara ta fram lite mer vad exakt hon heter och vad är det för typer. Tack för informationen, Basse. Jag vill bara kolla se vad på tältet så det syns. Okej. Okay. Du sätter lite där bomärke där helt enkelt. Det är för fan i tältet. Då ska vi se, om du väntar lite bara så ska jag ta fram lite information. Ja, precis.
De heter Burn och Rufus. Burn, han är en tolka. Och Rufus, han verkar vara någon form av soldat. Och de kom hit för ett tag sen. Och det de gjorde i princip var att de klarade upp ett gäng banditer. Och anlitade dem sen som en... som liksom en militär trupp. Och de kallas... jag tror det är Rufus Badges eller Burns Badges eller någonting i den stilen. Mm. Så de håller till uppe i det här tornet då. Sen har de ju då också den här lokala milisen. Där bland annat värdshusvärden och en annan äldre bonde i området som har varit soldat, yrkessoldat en gång i tiden, är då ledare för. Och de flesta männen i byn är delaktiga i milisen. Så de är? Ja. För övrigt så är det väl lite sådär, precis som ni har hört Tom talas lite på vägen hit, att det, det ryktas ju om att det är lite oroligheter och såna här saker. Att det ska ha dykt upp lite monster och så här på vägarna och sådär. Men han kan väl inte riktigt varken bekräfta eller dementera det, för att han, här har det varit rätt så lugnt så det har varit i närheten av Homlet i alla fall. Mm. Så du har? Det är väl så mycket han har att berätta. Sen så måste han hugga in med maten här. Ja, nej, men jag ska inte störa mer i måltiden. Ja, frun här, hon säger, har ni så att ni har behöver laga mat och så får ni jättegärna sätta här. Ni kan ju laga över läggelden här nu, så slipper ni göra upp igen själva och sådär. Oh, så bra. Det är mycket, mycket trevligt, säger du. Jag har en gryta här, så om ni vill låna den ikväll, så det går bra. Mycket bra. Barnen blir ju lite så här intresserade. De verkar ju vara äventyrare här, så att de tittar lite halvspänt på er. Särskilt den där åken som går runt och snickar runt tälten. Det är ju väldigt intressant. Ja, jag tar ju då varvet förbi så här och så tar jag tag i Harald. Det kommer nu Harald, så går vi bort här. Så. Kom, nu går vi till vår lägerplats. Så jag tar med dig helt enkelt. Vi vet inte riktigt Harald var det här ljudet kommer ifrån. Men det låter som att det är något ner på marken, så fick vi prata med dig. Jag rycker med byxbenet också. Okej. Jag klättrar upp i ett träd och säger hallå Harald. Kom nu. Ja, jag är ändå färdig nu. Jag berättar ju naturligtvis vad jag har fått reda på för mitt umgänge när jag kommer tillbaks. Mm. Och så säger jag, det fan, nu kommer nog regna. Ni andra kan slå en knowledge plus mind bonus om ni vill. För att se om han verkligen har rätt, den här lilla haflingen. Mer eller mindre övertygad om det. Alltså. Det borde inte vara det här. Alltså. Jonas, han tror ej. Det tror du inte riktigt på. Oj, Andros, han säger. Allt vad det lägst han någonsin har hört. Jo, men det är säkert. Nej. Det kommer absolut inte göra. då ligger jag under de tätaste grenarna. Får ni ligga jämt. Baumo är inte riktigt säker. Ja, Topsy, du... Det kommer regna. Men en Topsy, du tror nog inte. Nej, det blir nog fint i natt. Jag är lite rädd på det tätaste grenverket och lägga ut min bädd där i alla fall. Har alltså regna mycket... Jag hittar lite talbar och går över med till Gorm. Här kan du gömma dig under för regnet.
Fake om, sa du. Som om det skulle hjälpa, eller? Jag gosar under så nära jag kan träd. Kan, du kan få ligga under åsnan om du vill. Nej. Luktar illa. Farliga bits. Jag tror att det nog regnade i alla fall. Ja, och det var fortfarande eftermiddag, va? Ja, det är det. Undrar om jag skulle pipa ner lite till handelsborden kanske och se om vi kunde köpa någon mat, för jag kom på det, fan, jag har ju ingen mat. Våra provianter har liksom tagit slut på vägen. Ja. Eller om man skulle stanna på... Varm måltid nu och varm säng, men någon var ju tvungen att starta ett slagsmål. Jag går till värdshuset och slår ner dem och tar deras mat. Har inte du tillräckligt mycket, särskilt på värdshuset? Nej, jag tror inte det. Jag fick ju ingen mat. Kan vi inte ha den vackra hästen och åsnan? Jag tänkte man kunde kanske stanna till på någon, om det låg någon gård eller smågårdar runt omkring med, va? Oh, ja, absolut. Det finns massor av gårdar. Köpa någon ostbit utav dem direkt eller någonting, för det brukar det inte bli så dyrt som på en handelsbord. Nej, alltså, men det fanns ju inte, det var ju liksom handelsborden där fanns det, men det fanns, ni gick ju till exempel förbi en garvare som håller på att förbereda skinn och så här, så att, och det finns ju en smed, så att det finns ju säkert andra som gör andra saker också. Ni har ju sett den på andra sidan floden, så har ni ju sett en kvarn till exempel. Ja, precis. Men det fanns en gård här i närheten, va? Bondegård, ja. Typ. Det finns en... Ska vi se. Där är jag. Är det signaturen för bondegård? På vägen hit så har ni väl gått förbi en... Det såg inte direkt ut som en bondgård, det närmsta som var här. Sen, men visst, det finns bondgårdar, det gör det absolut. Ja. Vi kan, ska ni ta er någonstans här i byn, så kan vi gå tillbaka till bykartan och titta lite. Vi kan kolla på det. Fjorton där ju var där uppe, men där uppe har vi inte varit och sett det än. Nej, det har ni inte varit. Nej. 29 där, det är en någon form av stenbyggnad i alla fall. Mm. Och se här. 28. Det är en ganska sån, det är en ny byggnad. Lättantändlig. Och det är en stor skylt på den. Där ni ser bland annat en såg och en hammare. Ah. En fiolmakare eller något? En fiolmakare, ja. Säkert. Det är vad ni misstänker kan vara alltså själva borgmästarhuset eller den salen man träffas i. Var 31 tornet eller? 31 var de bordet, ja. Topsy och de. Nej. Topsy, nej. Jag är inte där än. Förlåt. Sorrow. Bön och Rufus. 26. Det är, ni ser att det är en, ja, det ser ut nästan som ett stort skjul egentligen, eller en laggård. Och så finns det ett hjul som är fastspikat där vid en stolpe utanför. Steglar de folk? Aj, aj, aj. Jag går förbi min fot. 25 där verkar vara någon form av stor det är stor, vad heter det, laggård och ett hus direkt inbyggt till den stora laggården. Mm.
Men är det något speciellt ni vill i far och son och så en helig andes namn? Är det något annat ni vill titta på eller hitta eller se? Vandrar ni bara runt eller tänker ni fråga någon? Ja, vi måste ju ha så åtminstone. Du kan laga frukost och det imorgon. Ja, vi måste väl ha lite mat va? Ja, det är ju inte tokigt. Så nu har vi ätit. Sondera möjligheterna för att få sig ett tält på lagerväg. Ja. Eller kvällsmat i kväll, för det har vi ju inget. Ska vi pipa upp till 13 och se om man har någon basemat eller ska man höra in här på 25an om de har någonting? Jag stannar kvar, eller Jonas stannar kvar vid åsnan. Han har mat nämligen så han behöver inte traska iväg efter sånt tjafs. Ja. Ja, jag ber dig hålla koll på ponnyn då. Traska jag istället. I övrigt så går ni alla iväg, eller? Ja. Jag har mat också för ett par dagar. Okej. Okay. Väldigt vad ni var förutseende då. Okej. Okay. Men om ni går till 25an där så kan ni ju alltid prata med någon kanske. Ja, men. Det gör vi. Mm. Många var vi? Vad sa du? Vilka var vi nu då som gick? Alla utom Baumor och Jonas tror jag. Ja. Ah. Det är... Oj. Okay. Ni... det står en... en ung kvinna där utanför. Och det finns en hel del barn som springer runt byggnaden. Mat! Nej, Harald. Vi behöver mat. Hej! Ja, nej, men man får väl stolpa fram till henne där då naturligtvis. Mm. Jaha, ja, hej, säger hon. Ja, ursäkta mig, vackra fröken. Det är inte möjligtvis så att om du har att ni har någon mat till salut, så här, ost eller ägg eller köttbit eller något sådant. Ja. Någon höna eller något. Höna? Ja. Ja, vi har ju inte så mycket så, säger hon. Men skulle nog kunna... ska vi se här, säger hon. Du har ju... Ska jag bara läsa reda på för mig? Jag hade... Jag ska bara tänka efter lite, säger hon. Jag ska gå igenom skafferiet. Ja, jag ska gå igenom minnesbanken här. Kung i bakgrunden. Nej. Börjar hon sjunga? Ska jag behöva stänga av tvn? Ja. Själv hör jag inte det där ni hör, vet du. Ja, men det gjorde jag. Det blev så fin pausmusik där. Medan... Det är Uggla som är i någon kyrka. Sen står vi ju på hus 25 och så är det den 25:e smäller vi. Allt blev så himla lägligt. Jaha, har ni hittat någon höna eller? Hon tänker på det. Ja, jag försöker leta reda på varför jag precis för mig att jag såg en som gjort faktiskt typ ost och grejer. Men det jag kan ha minst med helt fel. Hon var en beholder faktiskt. En beholder? Ja. Ja, nej men vi gör så här. Det här är ju en välmående liten by, så att självklart. Joda. Hon skulle nog kunna skrapa ihop alltså några ägg, bröd, lite torkat kött kanske. Jajamän. Och så säger hon det att ja, men var bor ni ute vid lägret där, så om ni går upp mot
mot den lilla mot dammen där uppe så växer det faktiskt jättefina tidiga vildäpplen där. Där kan ni plocka också. Mycket bra. Tackar. Då frågar hon vad hon vill ha för det. Billigt. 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 Ja, oj. Vad vill hon ha för det? Hon... 15 guld och... 15 guld i vår lagom. 15 silverpenning. En alltså... Några koppar räcker. Alltså för att en typ en silverpenning är ju dagsverk i princip. Så att, men vi tar vad de tar billigast på värdshuset här. Tar vi. En enkel dinner. Oj, det var faktiskt 5 silver. Det var vansinnigt. Det var dyrt. Ja, men vi tar en plain breakfast. Det är 5 koppar i så fall. Per person om det ska räcka till det. Mm. Per person? Ja. Mm. En silver, 10 koppar. Ja, är det väl. 10. Ja. Jag betalar 5 koppar. Jag med. Jep. Mm. Basses version av den summan är 10 eller? Man får hjälp att räkna. Ja. Ja, alltså det blir ju inte mycket för halvåken där att äta för 5 koppar så att han får nog kanske köpa lite mer om han vill ha. Plocka äpplen. Ja, eller käka äpplen. Nej, vi går jag dubblar upp till en silver. Ja. Silverpenning. En silverpenning. Bang attack, så. Tiny idiot. Nej, men vi går väl förbi där men uppe och plockar lite vildäpple där då. Ja, absolut. Ja, det gör jag också. Ja, det är alltid gott. Plocka äpplen. Ja. Jag tittar i dammen. Det är fisk i dammen. Ja, jag tänkte precis så. Ja, det är abborre och lite sånt där. Mört. Ser de som simmar runt under ytan? Ja, det är ju lite vass och så här. Det är lite sankt här ute så att ni får vara uppe vid träden där ungefär. Men jo då, det simmar ju runt. Inte så där jättestora, men det finns. Ser vi något av vad det här är för någonting? Nummer 23. Du drar ju 22 där kanske. Fan på att det är det jag letade efter sen. Det verkar bara vara en enkel stuga. Du misstänker att det tillhör den här fältet här uppe. Ser att det är någon som är ute och jobbar här och du ser någon kvinna som är ute i trädgården eller ute på gården och går. 22 här är ju kvarnen. Det är kvarnen, okej. Okay. Mm. Jag siktar in mig på en lagom stor fisk och kastar mage hand för att fånga upp den i vattnet. Ja, absolut. Är det någon träff eller någonting på den eller är den bara automatisk? Det är bäst, ska vi se. Är det behöver man slå någonting för att lyckas med spells? Lyckas väl automatiskt? Om det inte är någon resistance. Jag har inte ens tittat på... Ah, det kommer inte vara någon resistance direkt. Nej. Mage hand är väl en mind då va? Ja, det är det ju. Men... En minor spell, det brukar ju alla vara något. Ja, det är en cantrip så. Ja, det är en one non-magical unattended object up to 5 pounds. Ja, precis. Nej, men det borde väl inte vara någon problem va? Han borde ju kunna greppa den och kasta upp den. Ja, nej, det går bra. Sen tar den framför fötterna och sen hugger den med kniven. Ja. Hoho, säger jag. Fortsätt. Ja, nu gör jag det. Jag har bara så mycket magipoäng också. Ja. Men, så är jag nöjd med en. Jag har min, ni förklarar ju själva. Du ser ju att fisken som var precis där när du plockade upp
det blir ju lite tumult och den här fisken börjar ju spattla och sådär när du tar upp den i vattnet med Mage Hand. Så att fisken försvinner ju bort därifrån. Men du vet ju att skulle du vilja så kommer du bara kvar där en stund till, så kommer det att komma nya fiskar. Din snål är fan, säger jag. Ja, nåväl. Jag plockar på mig rätt så många äpplen. Mm. Jag klättrar. Det gör jag med. Så jag gör det. Mm. Ah, ja, ja. Okej. Okay. Ni känner, kan slå faktiskt en... Oj. Fan, så ska ni slå. Slå bara rakt upp en T20 bara. Lägg till er level. Ett. Mm. Hopp. Då slår jag... Oj, 8. Var det bara ni där nu? Harald också kanske? Hallå? Vad säger du? Plockar du äppel? Basse! Ryssarna har tagit Öland. Få tillbaka den för 1 miljon silverpengar. Vi hade den faktiskt för. Mm, behåll skiten. Ja. Nej, men... Förresten. De hade det så trevligt. Han är fortfarande i samtalet. Ja, jag slog inte så bra åt honom. Nej. Ni märker ingenting. Den här jättekrokodilen som kommer att äta upp hos snart, den märker inte alls. Nej, yes, nej, men ni har fångat en fisk. Mm. Och ni har plockat lite äpplen. Ja, jag har plockat rätt många. Mm. Vi plockar väl så många vi får med oss nästan. Ja, precis. Man vet ju aldrig om man får mat nästa gång. Oj. Nej. Yes. Ja. Ni lufsar tillbaka. Ja. Mm. Ja, det börjar väl bli... Ja, så dagen, lång kanske. Tid har det inte tagit. Men ni kanske börjar bli lite hungriga faktiskt. Mm. Och snart börjar det regna. Ja, ösregna. Den är jättesäkert. Ja, jag är helt övertygad. Mm. Nej, ska du lägga under oss? Man bara om man. Jag stannar ju till hos den trevliga familjen där borta och bjuder på äppel. Ja, de blir väldigt glada. Tackar så hemskt mycket. Varsågoda, säger jag. Sen går jag förbara, sen går jag bort igen till där vi är. Mm. Smörade, hörde ni det? Äppel till läran. Okej. Okay. Tänker ni göra någonting mer här nu på kvällen eller... Nej. Det slår dank helt enkelt. Jag sparar äggen och det som jag fick i, ja, till frukost. Och sen så äter jag lite kött och bröd bara nu till kvällsmat. Mm. Jag går bort till dem, lånar grytan, koka lite äppelkräm. På bara äppel. Och vatten. Bumsigt. Ja, du kan ju slå en... slå en knowledge plus mind bonus. Du har purified food sen också. Ja, vad har jag? Knowledge har jag ingenting. Men mind har jag 3. Ska vi se. Jag ska steka min fisk också. Nej, hopp. 14, okej. Okay. Du såg ju faktiskt lite typ bräken eller någonting som växte där borta. Och du vet ju att rötterna där är ju söta. Så du skulle kunna plocka några sådana, krossa dem och ha i, så får du lite sötma. Ja, men det gör vi såklart. Jag springer iväg och plockar. Juhu! De är förmodligen inte giftiga. Nej, hon har ju dessutom Purify Food. Så. Jag tänkte säga att jag kör en Purify Food för säkerhets skull när jag är färdig. Åh, ska vi se. Där ska man ha en grej till så är jag färdig. Yes, ja, det blev äppelkräm till efterrätt helt enkelt. Jaha. Det var ju högst trevligt.
Är någonting annat ni tänker göra? De har inte gjort upp eldarna med levande kvistar, va? Nej, ja, det är svårt att säga. Men det finns ju faktiskt en hel del vedtrava lite här och var runt tälten. Okej. Okay. Det ser du ju. Mm. Håll koll på vad Harald håller på med. Jag vet att han brukar ställa till ofog. Han far runt som en tätting. Nej, det är inte bra. Det förklarar jag för de här borta. Jag går bort hit. Aha. Så att ni ska måste tänka på att vårda naturen. Inte hugga ner träd för att göra upp eld, utan då får man plocka upp redan döda kvistar och grenar. De vågar inte direkt säga emot. Barnen gömmer sig bakom sin pappa där och jag bara, nej, självklart inte. Det skulle vi aldrig göra. Nej då. Jag ger Harald lite äppelkräm. Det var väl äpplen du hittade på marken nu, va? Så du inte har... Oh, jag självklart, Harald. Vet du, jag skulle aldrig... Nej, man lever av naturen, men man ska inte skada den. Nej, du har så rätt. Kom, så går vi bort till lägret. Här ska vi sova lite på maten. Men det var inte så sent fortfarande än. Man hinner väl gå upp och titta till det. Vad heter det nu på borgen, eller? Jag har ingen koll på klockan. Jag har ingen klocka. Ja, innan det börjar regna. Ja, det kan ju börja när som helst. Jag vill gärna ha det där tornet. Men innan ni hinner göra det, så om ni kollar lite direkt söderut, så dyker det faktiskt upp ett par personer där. Jaha. Mr. Byrne. Soldoktorn. Jag ställer mig bakom trädet. Okej. Okay. Och de verkar styra rakt emot er. Jag ställer mig bredvid Harald. Gorm och Topsy hänger sig i hans ben, kan ju tynga ner honom. Ja. Vart tog han vägen nu då? Han sprang. Allt får man göra själv. Nu ska jag... Oj. Kan jag få styra den? Tack. Ah. Vad bra det gick. Så, nu ska vi se. Ja, de går fram där. Och säger god dag. Säger han till höger här från er sett, eller från mig sett, rättare sagt. God dag, god dag. På sig själv. Ja, mitt namn Bön, säger han. Det här är min kollega Rufus. Jag förstår att ni kom hit idag. Och herr Bern. Jag hörde att ni är trollkarl här i trakten. Ja, det stämmer. Alltid trevligt att träffa en annan mästare av de arkana konsterna. Till att träffas. Andra Styles. Jag räcker upp handen. Ja. Han sträcker ner handen och skakar den lätt. Ja, men trevligt att råkas. Ja, vi förstår att det uppstod någon form av missförstånd idag. Eller hur? På värdshuset. Ja, det kan man väl säga. Vår reskamrat här, Harald, missförstod de signaler som skickades ut av vissa personer, kanske. Vissa personer som kanske var av mindre nykter tillstånd för tillfället. Och Harald, han är strängt sängligen emot sådant beteende och tog illa vid sig av det hela. Ja. Det är lite olyckligt helt och hållet. Ja.
men ett rent missförstånd. Förstår jag. Ja, självklart. Ja, vi förstår ju sånt. Rufus och jag. Eller hur, Rufus? Mm, säger han som står bredvid. Prata med Harald. Det är ju sånt som kan hända. Men lokalbefolkningen här kanske inte alltid är så lätt övertygade om att, ja, att det är misstag, missförstånd och sådär. Men ja, ni verkar ju ändå vara en grupp av personer som ja, kan ta vara på er själva. Det har ni ju om inte annat bevisat genom att ha förpassat vår kära vän Elmo till liggande läge lite fortare än vad det brukar ske. Men som sagt, att för att så att säga lokalbefolkningen ska kunna lita på er, så ja, behöver ni kanske övertyga dem om det. Och vi skulle behöva ha lite hjälp. Vi kan inte vara överallt hela tiden. Nej, Rufus, det kan vi ju fan inte vara. Och så jag undrar om ni kanske skulle kunna hjälpa oss lite med en liten detalj. Ja, men visst. Det låter ju himla trevligt. Det skulle säkert gå bra. Jag förstår fullständigt, du vet, quid pro quo och allt det där. Ja, visst, vad är det ni skulle behöva hjälp med? Ja, sen det finns en körkar här i Homlet som ja, ett antal vagnar och hästar och vagnsförare som ja, bland annat kan föra gods fram och tillbaka till andra ställen och såna här saker. Och han har kommit till oss och beklagat sig på att ett av hans vagnar har ja, försvunnit. Inte kommit fram efter en tur norröver. Och han har ju sina misstankar. Men det kanske skulle vara lämpligt om ni tog och försökte hjälpa honom, så att vi inte blandar i oss det här. Och sen återkommer till oss om vad ni kan komma fram till. Vad som kan ha hänt och ligga bakom det här försvinnandet utav den här vagnen. Men säkerligen borde väl ändå bero på alla monster som sägs stryka omkring här i området på sistone. Ja, det vore ju faktiskt bra i det här läget om det vore så. Och då skulle vi ju behöva få reda på det. Men om det inte är så, så behöver vi också ha reda på det. Då behöver vi veta det direkt. Och detta ger oss vad då? Ja, för det första så kommer den lilla missförståndet som hände på värdshuset förut naturligtvis vara glömt. Och jag kan försäkra om att ni inte behöver sova här under bara himmel något mer. Sen så naturligtvis kan det utgå lite ersättning. Ni ser ju ganska och haft det lite svårt, lite trasiga rustningar och så här, så ekonomisk ersättning naturligtvis, så att ni kan köpa upp lite bättre saker och liten rabatt kanske hos vår smed här i byn. Åt vilket håll ska vi gå? Ja, jag förstår en. Är det så att ni behöver överlägga mellan er här, så får ni jättegärna göra det innan. Ni behöver inte svara direkt. Kan gå bort här och prata lite med våra arbetare så länge. Det, om ni har lust. Och diskutera lite mellan er.
Ja, går ni. Ja. De knatar iväg. Jag måste ha aldrig för så att säga. Jag måste sluta nu. Men, ja, okej. Okay. Så gott. Ja. Bye bye. Bye bye. Hej. Hej. Ja, det finns väl inget att prata om. Vi behöver ju då ni är allt. Medvetna om att de tänker blåsa oss. Jag tycker det lät lurt. Ja, det var mycket gåvor. Ja. För någonting som de själva skulle kunna ta reda på. Kanske de själva skulle kunna ta dem. Ja, men samtidigt så får vi tillgång till stan och värdshuset igen. Om vi inte försvinner. Ja, det beror på att jag tycker att vi ska ha allting ska ge oss i förskott. Skulle någon kunna få tagit en communication-slag för att kunna sense the motive på dem när de pratade. Ja, absolut. Communication plus mind bonus. Kan vi slå allihopa, eller? Absolut. Ja. Omorfierad T20 är ju perfekt. Mind. Oh, vad bra jag slår då. 7. Aj, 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 aj. Gorm. Du, undrar om inte det här är några sån här... De här är ju elaka kultister som tänker offra dig och göra haflingmos av dig. Ja, just det. Aldrig i livet! Bägge haflingarna då, eller? Ja. Natural ones. Jag är väl ingen hafling? Nej, du är en gnom. Ja. Same. Nej, little people. Men Andros och Jonas, ni tror att det som, alltså det kan vara att de har det är någonting som de faktiskt inte kan göra själva, utan de behöver ha en annan part att göra det innan de kanske kan agera direkt själva. Det kanske är en lite delikatare problem det här än vad som bara är att gå ut och hitta en förlorad vagn som kanske anfalls av monster. Intern problem. Hur angelägna verkade de liksom under med kroppsspråk och sådär att få detta gjort? Alltså vad kan vi ställa för krav på dem? Ja, du tror. De slår en knowledge plus mind bonus också. Yay. Andros, du kan också göra det. Okay. Det gick bättre. Jag gjorde plus ett på den också. Du beskrev det rätt så bra. Vad du tittade efter. Ja. Andros, du tror ju att de är ganska angelägna. Men det är precis som ni sa innan. De kan ju göra det själva. Du är rätt säker på att de här är ganska så erfarna äventyrare. Men å andra sidan så är ni de enda äventyrarna som verkar vara här just nu. Ni såg ju några på värdshuset, vill säga. Alla på varandra. I en stor skithög. Ja, vi gömmer oss under gården. Ja. Eller det, vad heter han? Harald. Förlåt. Den lilla plutten. Jonas är huvudet högre. Jo, men du är smal. Han slår hårt. Alltså, det är ett jobb. Vi behöver ett jobb. Vi behöver fylla på våra
pengar, provianter och allting annat. Och har inte direkt kommit överens med byborna här till att börja med. Och skulle vi säga att det är någon förräderi eller sånt, så sätter vi väl eld på hela skiten som vi brukar göra. Jag tycker de är läskiga, jag vill inte gå. Du får försöka övertyga mig där, för att jag vet inte fan alltså. Inte på det slaget. Nej, jag är långt ifrån övertygad också. Det här är läskiga typer. Ja. Det har något att göra med. Känner sig elaka dem. Jaha, mycket. Omskan bara sprutar öronen på dem. Ja visst, och vill göra mos av oss. Och jag vet inte. Alltså, de är ändå respekterade äventyrare här i området. Vad skulle de känna på att förråda en grupp med nollor som vi? Men vi bara lever ett ju. Tror du inte ögonen på dem? Onda. Ja, det bara strålar, det är kultist. Jag vet inte riktigt. Kultist? Hur kommer det ändå? Jag gör mig råkom Harald igen. Dig. Nej, det var hemska när det var uschen. Ja. Om Harald stoppar ner er två i halmväskan så kan ni ju bara följa med. Men ni behöver inte komma fram om ni inte vill. Har inte clerics eller paladin som har sån här sense evil? De har sense evil. Det är ingen här som är tillräckligt odräglig för att vara paladin. Nej. Jo, det är det. Dåliga, fast, han blev ork. Ja, men vi får väl gå med på det då, eller? Ja. Vilka alternativ har vi just nu egentligen? Fortsätta fly. Ja. Vi är antagligen fortsatt norrut i alla fall, så vi kan lika gärna undersöka det här. Ja, jag får se vad heter det nu om jag lyssnar på honom överhuvudtaget. Det är inte mycket. Vi kan väl ta och försöka få ut så mycket vi kan av de här. Så går vi norrut och blir det för mycket så skiter vi allting och fortsätter helt enkelt. Jag lyssnar inte alls mycket. Jag vill inte. Ja, det kändes otryggt på något vis, men just de där två. Men det är klart. Mm. Jag ställer mig axel mot axel med dig där. Det är så läskigt. Men jag misstänker att det här kommer sluta med att Harald tar en av oss i varje näve och går iväg. Så att vi är nog på väg ändå. Ja, vi får nog gå med på det i alla fall. Men jag är väldigt tveksam. Ja, jag med. Ni reserverar er helt enkelt. Helt reserverad. Jag har spänt bog och allt. Ja, klättra taket och brev på allt. Yep. Ja. Men då går jag bort och upplyser dem om att vi accepterar uppdraget. Ja, gör det. Mm. Mot 200 guld i förskott. Det är en fel person för förhandlingar, men okej. Okay. Jag är hyfsat bra på att förhandla om jag... Ja, du kan följa med då. Mm. Ja, 200 guld i förskott. Nej, jag vet alltså vad kan vara rimligt. Ja. Jag är lite dålig på valutan. Ja, 200 guld låter ju lite väl mycket kanske, men vi ska se vad som är rimligt. 10 guld per person i förskott. Och rabatt hos smed och allt. Ja, hos handlarna. Ja, alltså tittar du på vad du får för 10 guld så får du en läderrustning. Ungefär. Ja. För 50 guld så får du en scale mail. Och för 1500 guld så får du en full plate. Ja, men det är ju få förunnat att skaffa en full plate. Ja. Så alltså 10 guld är tja. Ball som är lite ett förskott så att ni kan köpa mat och så för en dag, det är väl okej. Men du skulle nog kunna slänga till med 25 guld eller någonting i den stilen. Då tar vi 30 guld och säger som utgång per person. Ja. Och rabatt hos handlarna.
Ja, ni kan få 30 guld i förskott. Det kan jag gå med på, säger Björn. Jag kan lova er en rabatt hos Brother Smythe och hos Sankt Cuthbert-kyrkan om ni är behov av deras tjänster. Och vore det möjligt att få det här baka där rummet på värdshuset? Ja, jag kommer inte kunna övertyga vår kära värdshusvärm Ostler om att ni bör ha det rummet förrän ni har kunnat göra den här tjänsten. Spikar. Men är vi överens? Ja. Ja, vad får vi efter vi är färdiga då? Ja, det är ju fortsatt rabatt naturligtvis. Och sen så kan han lova er ytterligare 50 guld var. 75 så har vi en deal. Mm, 60. 65. Mm, okej då. Deal. Tjura, Peter heller. Ja, nej, men det är bra. Det låter jättebra sen. Då så, om vi bara går bort här så kan vi prata lite till sen. Det är så här att ni ska prata med kökaren här som har vagnarna. Ska vi bara se vad han heter. Ja, står inte samma i alla fall. Och den här vagnen som har försvunnit. Han påstår nämligen att de som ligger bakom är de som äger handelsposten. Och skulle det visa sig att de misstankarna är sanna, att det stämmer, så vill jag att ni kommer till oss direkt och berättar det. Annars, om det som ni sa några former av monster, vad det nu skulle kunna vara, så sköter ni om den affären i så fall. Som ni tycker är bäst. Vi berättar för er alltså. Ja. Springer ni på en hög med gnoller så förväntar jag mig att ni tar hand om det. Ja. Vad ni än önskar. Men tar ni och pratar med kökkaren så och hälsa från oss. Vilket nummer på Storgatan bor han på då? Du, det ska du stå till reda på, du. Så är det, det sista vi gör idag. Nummer 14. Vi hoppar över. Hit. Han 14. Där uppe. Precis. Tror du det var en bondgård först där, så är det då så fint jämt av de åkrarna där? Mm. Körkan bor på en återvändsgränd. Ja. Så var det, ja. Mm. Han har garage här. Ja, precis. Det är garage. Så, då är det vi gör nästa gång i så fall. Ja. Mm. Börja skiten honom. Det blir bra.
Kanon. Ja, det blev väl bra. Ja. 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 Tack för ikväll, hör ni. Ja. Ja, tack själva. Syns igen om 14 dagar. Ja, eller om en vecka. Ja, eller nästa vecka. Ja, ja, ja. I det här systemet syns vi om 14 dagar. Det blir alldeles utmärkt. Mm. Ja. Ja, hej. Ja, hej.